Eva, sitter det rak? Ja, det ser bra ut. Snyggt, va? Ja, ovanligt är det. Ovanligt snyggt. Ja. Just det. Där ska jag ha den också. Du, Eva, nu får du nu gå upp på vinden och hämta din julklapp. På vinden? Nej, men... Oj. Jag snyggar till lite här nere. Där måste. Där. Oj, vad skräpigt det var. Men, vad är det där för kort? Det ser nästan ut som filmkort. Oh, vilket jättepaket. Oh, är det här verkligen till mig? Ja, jag har gjort pappret själv. Nej, vad vackert. Mm. Och med silver också. Jättefint. Hey, då ska du få mitt paket. Ja, just. Men vad konstigt. Jag ställde ju paketet här. Stod det vid granen? Ja, och det här snöret känner jag igen här. Nej, här är det. Konstigt. Snigel, du är Hugo. Kom nu, nu ska vi öppna julklapparna. Ja, där är ditt. Ni vill väl titta, va? Har du inte skrivit något rim? Nej, det... Du får öppna ändå. Det var lite svårt för att det skulle rimma på fiffigt. På fiffigt? Ja, just. Ja, men fiffigt rimmar inte det på fiffigt. Ha? Fiffigt. Oj. Visst är det spännande? Ja. Det. Vad mycket roligt. Visst är det roligt, ja. Nej, men vad mycket roligt. Vad mycket roliga saker. Du tycker ju om sådana här saker. Tack snälla du. Varsågod. Nu kan jag hålla på hela julen och göra piffiga saker, va? Ja, jättepiffigt. Oh. Ah, ska du öppna ditt nu? Ja, just. Vad står det på mitt paket? Det står, god jul Björne, spikar och kakor, papper och kuvert kan du samla i den här. Tror du, Eva? Det var svårt. Tycker jag. Kan det? Det var svårt att gissa det. Jag kan ha samla. Oj, det är ett paket till här. Det är det där som är på julklappen. Ja, det är en saklåda. Jaha, ja, för att ha spikar och kakor i. Ja, just det, så här. Titta. Det var en vanlig kartong som jag klätt med lite tyg. Vad roligt. Mm. En kartong med kläder. Det är precis vad jag behöver. Jaså. Då kan jag ha de här korten som jag... De här korten som jag hittar. Men, här. Men vad är det här för kort? Ja. Det är ju filmkort. Vad kan vi titta på för... Titta här. Det här var en rolig film, va? Alf. Alf? Ja. Vem är det? Titta, ska du få se. Merry Christmas! Vad roliga han såg ut. Ja, nej, nu väntar tjocka släkten. Tjocka släkt? Ja, vet du vad, det är faste Dagny och farbror Nisse. Och så kommer moster ut. Då får du nog skynda dig, Eva.
Ja, det får jag göra. Jag har väl inte glömt någonting? Nej. Nej, vad bra. Då så. Då får jag önska dig god jul. Mm, god jul. Ja. Och tack för julklappen. Ja, det är samma, Eva. Och god jul. Och hälsa tjocka släkten. Ja, det ska jag göra. Nu vet ni vad det blir nu då. Nu kommer tomten snart. Just det. Där får du sitta. Och där får du. Finns det några snälla husdjur här? Gör det. Vad bra. Vad roligt. Då ska vi se här vad vi har. Så där. Just det. Vem kan det här vara till? Det är till dig, Snigel. Mm. Och vi ser vad det är. Undrar om den passar. Ja, jag har stickat den själv. Oj. En halsduk. Vilken överraskning. Mm. Titta, vilka fina färger. Ser att det är väldigt mycket rosa i den. Mm. Så där får den vara. Just det. Då tar vi nästa paket. Vem kan det vara? Det är till dig, Hugo. Nu är du nyfiken, va? Det är ingen halsduk. Oj. En mössa. Det är ju precis vad du har önskat dig. Mm. Hej! Hej, Björne. God jul. Hej, Robin. Hej. En riktigt god jul. Tack. Du, har du sett mina tomtebyxor? De ligger under granen. Ja, vad bra. Då ska jag ta på mig dem så blir jag komplett. Hojsa! Oj. Oj, nu har jag på att ramla in i granen. Gör inte det, Robert. Tänk på julfriden. Ja, just det. Precis. Mm. Du, jag har skrivit ner några danser här. Ja. Som jag tänkte vi kunde dansa kring granen ikväll. Just det. Ja. Ska vi gå igenom dem en efter en och se om vi kan dem? Ja. Då tycker jag vi börjar med den här små grodorna. Kan du den? Ja, den kan jag. Ja, bra. Då börjar övar vi på den. 1, 2, 3, 4. Små grodorna är lustiga att se. Små grodorna är lustiga att se. Ej öron, i svansar hava det. Men Björne, du måste visa öronen och svansarna med händerna. Ja, men de har ju inga svansar och öron. Nej, men det är ju det som är rörelserna till den här dansen. Oj. Att man gör så här. Men när kommer kvacket då? Det kommer nu. Mm. Koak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 
såg och var runt kring ett enebärsnår. Ja. Enebärsnåret, va? Ja. Du vet, det är den här med tvätten. Då gör man så här. Så göra vi när vi tvättar våra kläder, tvättar våra kläder, tvättar våra kläder. Så göra vi när vi tvättar våra kläder, tidigt en måndagsmorgon. Nej, men det är ju lördag idag. Ja, men vi tar ingen hänsyn till det nu. Nej. Just det. Så göra vi när vi... Men om man har tvättmaskin då? Ja, men vi tar ingen hänsyn till det nu. Nej, precis. Nej. Så gör vi när vi tvättar våra... Hur ska vi göra med Kalle Anka nu då? Är det Kalle Anka nu? Ja, det börjar ju nu det. Jösses, kom då. Vi sitter här på golvet, va? Titta. På golvet? Ja. Det är ju Kalle Anka och hans vänner. Då sitter man alltid på golvet och tittar. Vet du. Jaha. Vi sitter här. Jag flyttar bara undan det, den här. Det är vattnet i granen. Jaha. Nej. Ja, det är barnsligt att sitta på golvet. Jag sätter mig i fåtöljen här istället. Nej, men putta bara undan den lite grann.
Hur menar du då? Så här. Alltså, var det så du menar? Mm. Ja, ja. Nu börjar det. Ja, ja, nu börjar det. Innan vi börjar vill vi gärna säga från oss alla till er alla en riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Öppna presenten, Robert. Åh, vad spännande. Mm, visst är det? Ja, nu ska vi se. Skynda dig. Nej, men man måste öppna försiktigt. Det kanske är något ömtåligt det här. Ja, men öppna försiktigt, men fort. Ja, ja. Men, åh, en kanin. Nej, det är ju jag. Ja, ja, just det. Nu ser jag det. Åh, vad roligt. Ja, visst är det? Ja. Vad var det här för något då? Ett brev? Nej, det är ett filmkort. Ja, det är det, ja. Just det. Vad står det? God jul, Robert. Nej, god jul, Norden. Ja. Nu vill jag öppna min present, Robert. Ja, gör det. Mm. Här, god jul. Mm. Tack. Varsågod. Är det något ömtåligt? Nej, det går nog att öppna ganska fort, tror jag. Vilken fin. Ja. Tack, Robert. Ja, varsågod. Vad är det för något? Ja, det är en skruvtving. Den kan du ha när du ska limma ihop två träklossar till exempel. Då sätter du ihop dem här, va? Och skruvar du åt där så att de sitter ihop tills limmet har torkat. En skruving. Ja. Och praktiskt. Ja. Du hade ju så mycket andra verktyg så jag tänkte du får säkert användning för en sån här också. Ja, nu har jag många verktyg, Robert. Ja. Tack för skruvingen. Ja, varsågod. Du, ska vi banda våran julsång nu? Nej. Jag tar fram bandspelaren här så. Nu vill jag ta ett filmkort från en julfilmlåda. Jaha. Mm. Vad står det? Ett med naturen. Naturen heter det. Ja, just det. Naturen står det. Ett med naturen. Ja. Nu vill jag öppna min present, Robert. Ja, gör det. Mm. Här, god jul. Mm. Tack. Varsågod. Är det något ömtåligt? Nej, det går nog att öppna ganska fort, tror jag. Vilken fin. Ja. Tack, Robert. Ja, varsågod. Vad är det för något? Ja, det är en skruvtving. Den kan du ha när du ska limma ihop två träklossar till exempel. Då sätter du ihop dem här, va? Och skruvar du åt där så att de sitter ihop tills limmet har torkat. En skruving. Ja. Och praktiskt. Ja. Du hade ju så mycket andra verktyg så jag tänkte du får säkert användning för en sån här också. Ja, nu har jag många verktyg, Robert. Ja. Tack för skruvingen. Ja, varsågod. Du, ska vi banda våran julsång nu? Nej. Jag tar fram bandspelaren här så. Nu vill jag ta ett filmkort från en julfilmlåda. Jaha. Mm. Vad står det? Ett med naturen. Naturen?
Ja, här skulle egentligen Björne och Robert ha dansat. Och vi skulle säga tack och adjö till Björne, men nu har vi fått ett fel avsnitt uppspelat. Vi tackar i alla fall Björne ännu en gång för allt vad han har gjort på julaftonens eftermiddag. Önskar alla en god jul. Och nu när vår grannkanal har julbön ger vi ordet till Aktuellt för kvällens första nyhetssändning. Katastrof hotade ekofiskfältet i Nordsjön. Oljefartyg med 34 ombord drev i stormen.